2435 eller 2438, ekvationen A, jag skriver det här, A upphöjt till A multiplicerar E upphöjt till X, subtraherar med 1 är lika med en fjärdedel, har lösningen, säger jag, X är lika med ln av 4, jag skulle bestämma talet A. Vi tittar, A multiplicerar med E upphöjt till ln av 4, subtraherar med 1 är lika med en fjärdedel. Och då har vi, kommer ni ihåg att när vi har 4 är lika med E upphöjt till ln av 4, alltså den och den är lika. Eller den här är lika med den. Så den här är lika med 4. Så har vi 4. A multiplicerar 4. Vi adderar båda led med 1. Med 1. Är lika med. Om vi förlänger den med 4, med 4 så har vi 5 fjärdedelar. Så om vi dividerar båda led med 4, dividerar med 4, så har vi A är lika med 5 fjärdedelar, och det blir med en fjärdedel. Så har vi A är lika med 5 sextondelar. Det är lite konstigt att det blev enkelt på något sätt, det är C-nivå. 2435. Ja, 5/16, så enkelt är det. Men jag tror det är den där som de vill att ni ska förstå på riktigt. Att de är lika, den där definitionen av logaritmen.